kretsen, den går hela vägen runt. Från där man börjar tillbaks till samma punkt. Om kretsen tar och börjar vid en punkt och går ett varv hela vägen runt. En rektangel, en kvadrat, fyra sidor har de såklart. Ja, då får man fram. Om kretsen, den går hela vägen runt. Från där man börjar tillbaks till samma punkt. Om kretsen tar och börjar vid en punkt och går ett varv hela vägen runt. En triangel, en trekant, har tre sidor, inte sant? Kretsen, den går hela vägen runt. Från där man börjar tillbaks till samma punkt. Om kretsen tar och börjar vid en punkt och går ett varv hela vägen runt. I en cirkel mäter man diametern, jag minsann. Kretsen, den går hela vägen runt. Från där man börjar tillbaks till samma punkt.